Oh. Oh, oh. We're top right. Vi borde dra ett intro, eller ska vi be göra såhär? Yo guys, can you say welcome to Tape Spelar? Ja, det tycker jag. Guys, can you help me out? Yo, Yakui, can you say welcome to Tape Spelar? No, I can't. Please. Welcome to Tape Spelar. Jajamän! Välkommen till Tejvan Spelar! Tvingar han sjätte placementen med Makrill. Vi spelar nu faktiskt High Tide. Det är högtid. Nej, det är högvatten. Miss Mark. Nu kör vi! Oj, nu kör vi. Jag behöver också, jag måste hämta min Red Bull där som jag hade på G. Eller hur? Just det, nu, alltså den här pistolen han har är ju så otroligt ful dock. Vart var? Jag kanske kör en boll istället. Jag fick en i alla fall, men boll är ju... Han är ju... Det är ju den roligaste och typ lättaste gubben att spela, känns det. Lättaste? Jag tycker han är svinsvår. Yo, Jug is one. Noise. Hello. Naha, jag fick slut på husmatta. Till Anna, in house. Anna, in house. Out house. Misa think you're better than the Gungans. Misa like it. Kommer du ihåg när Star Wars episode 1 kom ut? Och så tyckte jag att den var den bästa filmen någonsin, som någonsin hade gjorts. Alltså, kan jag säga. Det är det också. Nej, det är det inte. Det är några grejer, typ att podracing-scenen är ju faktiskt riktigt fet. Alltså. Okej. Okay. Det är det. Där det ser riktigt falskt ut. Nej! Nej, men det var lite, det var ju så coolt. Det kan man inte säga. Hahaha! Nice. Okej, okay, nu vill jag dra en high noon alltså. Someone is on top right. Yeah, let's move this shit up, let's go. Oh shit. Nej! jag kan ha råkat. Nice, it's even. It's not even. It's even. 4v4. Jag kan inte göra någonting. 4v3. Men det där, det är ju också såhär. Du bara snurrar runt, får dina miner. Boom, it's over. Game over. Alltså tänk nu om jag får mina 10 placements vinner och så får jag typ en sämst rank alltså. Hur kul kommer det? Yo guys, I have an idea. I'm taking one of these things and I'm high nooning behind them. They're gonna get so confused. Det här är så här old school Overwatch 3 år sedan typ. But we gotta wait until our team is ready to push in. Yeah, I'm waiting. I really am waiting. Jag menar, ska jag spinna pointen ultimate igen? Fucking trap! You guys ready? I'm going, I'm going. Oh jävlar! Shit, hon kom bakom! Vad läskigt det var! Vad händer? Alltså, ja, jag ska bara... Ska göra såhär... Right round, I got you it. Spin me right. Oh. Can people start trying to combo as Brig already? They fixed this. Menar om döda Tracern, ja? Det går väl inte längre? Med one tap, eller? Vad sa vi? Nej, men jag tänker, det går så här, om du stannar en Tracer nu så dör hon inte längre, eller vad? Visst är det så? Va? Jag vet inte, eller? Men McQueen? Nej, med Brigitte. Ah, nej, nej. De möjler alltid om de bara spannar i. Ja. Du måste stå två slag, sen stanna och slag whack. Slag, ja precis. Men förut kunde du ju bara... En. Sköldbasha, slå, ja. Shift. Yep. Eller hur? Sköldbasha, slå, du shift. Du avstränger lite med två slag. Ja, ja det är helt sjukt. Husmanskost! Husmanskost, tack! Jag älskar det. Det är det bästa. Bricklunch, husmanskost. Det är det bästa som finns. I think they have a jump rat.
and Hanzo, our shield is gonna be in trouble here. I don't know. Uh-oh. Where the fuck is there a trap? Hanzo, one. Okay, you don't have ball hack. Fasen. Alltså, jag behövde heal, så jag var 25 HP. Vi har bara... Vi har ju Baptist. Vi har ju Baptist. Aj då. Alltså, they have so much shield damage. But they only have one healer, so we can do this. I have two healers. Oh my god, Baptist is a healer. Whoops. Alltså, jag gjorde samma sak som du gjorde också. Jag glömmer bort det. När han är liksom lite mer rare. Rare. Legendary. Watch out for det. Jag ska försöka dra en flank här nu. Hog is coming behind. Watch out. I think he's coming behind. Yep. Okay. Kill Hog. Hog, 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 Hog. That's the one. Nice. Haha. Oh, har inte du spelat Auto Chess? Nej, jag har hört talas om, eller jag har sett folk spela det och jag bara... Alltså jag har ju mitt Hearthstone som jag spelar lite då och då. Ja, och det tycker jag är ju kul, men jag orkar inte lära mig till liksom... För risken är att jag kommer bli svinhukt på det. Ja, alltså det är ju jättemånga... Can anyone kill the chunk? Hearthstone. Jag har ju aldrig spelat... Jag har ju aldrig spelat Dota liksom. Men Dota har ju ingenting med det att göra egentligen. Vad lagt igen? Det är bara det de gubbarna de använder som går och lägger ut, men det har ingenting med det. Is a hog coming here? Hooka mig då. Nice. Woo! Jag kan gå. Hello! Ja. Nej, men jag kanske... Jag vet inte. Jag får lära dig ropes, alltså. Det är så otroligt roligt. Tror du det är många som... Jag kan fråga de som tittar på videon. Skulle ni titta om jag testade det? Kan du ju lära mig. Ja. Säg ja! Det kommer vara Säg så roligt. Ja. Yo, there Ana is one. Jag är fett sugen på att göra en high noon bakom dem, liksom. Ja, allt är bättre bakom dem, alltså. Oh my god, är vi 12? Ja! Ja, jag håller med. Nej, men ska... vi växer allihop, vi blir bara större. In ping. The fuck, vars är Anna? Ja, alltså, du är helt själv. Jag jagar dig. Spring, Dave! Spring! Jag vet, men jag chillar här bak. Jag kommer till mig nu. Nej! Nej! Fan också, runk, brunk. Nej, yes! 10 play kill streak ain't a thing but a chicken wing, mannen. Kolla, nu har han rank. Han har en diamond rank. Det är det vi inte vill se när vi sen får våra placements, alltså. Den här säsongen, du och jag ska ta ranka upp seriöst, alltså. Varje dag ska vi spela minst 4 timmar. 4 timmar? Tre av dem är bara uppvärmning. Alltså, då vill jag se att du tränar ditt aim. Okej. Okay. I'm sorry. Nej, fidade jag nu som förlorar den här nu. Not EMP. Get her, dude. Another one. Nej, jag sa det. Slow. She's going in the small house room. Baptiste one. Hog. Get fine. Huge EMP, huge. Woo, macarona, fy fan. Insane. Woo. Alltså, you're so sexy, team. Keep it up. Oh. Widow top right. At least we traded, but I didn't know they had a widow until just now. Alltså, jag stod och sköt på en junkrat som var AFK, tror jag. Så. Det är ju alltid något. AFK. EA Sports. It's in the game. Widow now. Electronic Arts Sports. Alltså, våran baptized. You're baptized. You're really good, you know.
EA Sport. It's only game. Run act. Oh, it's hit. Ah! Ah! Åh, oh, jag behövde träffa den en enda gång till, alltså. Watch out, there's a widow. Widow in the middle, I think. I packed. You don't die! Shoot team! W, W! Oh, ja, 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 ja. I've been pegging. Get down. Heck yeah. What if everything you ever wanted came in a rocket can? Nu blir det bioreklam. It's high time. Ibland kan det vara så jäkla gött. Wait, that double shield? Double shield? Double shield plus a hog, dude. Yo, I think he is shatter. Yep. Help! Help! Yo, Ryan is 1 HP. Nice, Luna. Luna. Jag är kär i Luna, för hon verkar så trevlig. Hej, Luna. Uh-huh. Good shit. Bessa ni shabona gudagabah. Det här betyder att de har röntgensyn då, alltså. Watch out, Widow's on the right. She can see you here now. Nice breaking shield. Huge. Så jag bara fick inte ut. No, don't kill me, please. Nice. Nice, August. For a sec. A junk on point. Oh, play, guys. Huge team. Thank you, Luna. Wow. I don't know this person. Nej, det här var den här, alltså sjätte placementen. Har ni sett, tittat, har ni missat någon av de tidigare placementen? Kolla i beskrivningen eller i på sidan här så står det säkert, tänker jag. Vad är det för säsong nu? Säsong 75 typ. Ja, det är mycket alltså. Mm. Jag kommer ihåg när det var bara en säsong. Ja, och man bara, alltså jag spelar en hel säsong, gud vad jag spelar mycket.